Bengt. Nu går jag och lägger mig. Vi måste ju prata om det. Jag tycker du har talat tillräckligt. Jag vill inte höra mer. Ja, men du kan inte sticka huvudet i sanden som vanligt. Det är inte jag som vill skiljas. Nu går jag och lägger mig. Jag vägrar att ligga bredvid dig och låtsas som om ingenting har hänt. Men stick då! Det är ändå det du vill, eller hur? Bengt. Stick. Gör inte så här! Men vad är det du vill? Att jag ska trösta dig? Tror du inte att det här gör ont för mig också? Ärligt talat så bryr man inte om hur du känner. Du har själv valt det här. Det är inte riktigt så enkelt. Och för mig är det. Jag går hem till mamma och sover. Går du nu så behöver du aldrig mer komma tillbaks. Sluta skrik, du väcker ju barnen. Ja, så kommer du på att vi har barn att tänka på också. Bra! Jag älskar våra barn och det vet du förbannat väl. Det här gäller dig och mig. Och Pierre! När du har stängt den här dörren så kommer du inte ha några som helst rättigheter vad det gäller barnen. Fattar du? Ja, vi har ju träffats här idag därför att vårdnadsutredningen om Anna och Bengt Lindströms barn, Maria och Fredrik, den är färdig nu. Ni vill ju båda ensamma ha vårdnaden om Maria och Fredrik. Men innan vi fortsätter så vill jag säga att i alla tvister är det ju bäst om man kan hitta en lösning som båda parter kan ställa upp på. Om man själv kan bestämma hur det ska vara. Jag vill därför höra om ni inte tillsammans med advokater är beredda att ytterligare en gång diskutera den här saken och försöka själva komma fram till en överenskommelse. Det är så vanligt när man går ut och tar tillbaka. Men vi försöker komma överens. Vi gör inte det. Gärna för mig. Mm. Tycker du en gång med det? Ja, jag tycker om rätten inte har någonting att erinra och motpartsombudet tycker likadant så är jag av uppfattningen att vi tar en paus. Då gör vi det och så diskuterar ni saker. Det ska nog gå bra, ska du se. Barnen måste veta var de hör hemma. Tror du att de kommer att veta det om vi inte kommer överens? Nej, det tror jag inte. Tror du att de blir tryggare om vi bara bråkar? Nej, det tror jag inte. Nej, just det! Hörrni, nu är det faktiskt så att det är alltid bättre om man kan komma överens istället för att låta en domstol avgöra. Och det är era barn det handlar om och deras trygghet. Pappa, här är sönder. Fin. Visst är den sne? Ja, det är det jag alltid har sagt. Du har ingen humor. Jo, men jag orkar inte skratta åt granen i år också. Oh-oh. Skinkan är klar. Du menar att din mamma har varit här med den? Skyldig. Men vi sa ju att vi skulle göra allting själva för en gång. Men jag tyckte de där svarta blyklumparna jag tillverkade igår var tillräckligt oroväckande. Och så ropar vi på mamma. Men hon ville hjälpa till och så ville jag att barnen ska minnas mammas köttbullar och inte pappas svarta blyklumpar. Kan inte vi försöka hinna med varann under julen också? Ja, men det gör vi väl alltid. Det vet du att jag inte tycker. Men vi har väl ingen kris direkt, eller hur? Kom alla barn! Nu ska stjärnan upp i topp! Du
tycker inte att vi ska få granen humor befriad med rak först. Jag vill att du ska sova hos mig. Jag får inte plats. Mm. Mest av allt på jorden. Jag vill inte vara så stark. Det vill jag av hela mitt hjärta. Ibland blir det inte riktigt som man vill. Jag älskar dig. Godnatt. Så gott. Skandalen sova på golvet. Ja, mamma med. Vi får se. Godnatt. Gott. Vad var det som var så viktigt? Jag älskar dig. Pierre är ingenting. Kan du förlåta mig? Var det du kom för att säga? Om vi inte kan komma överens så måste jag göra så. Kan du sluta med det där? Du kommer aldrig kunna ta barnen ifrån mig. Det är mina barn också. Det är inte dem jag vill skiljas från. Jag kan lära mig att leva med att förlora dig, men du ska ta resten ifrån mig också. Jag säger bara vad advokaten sa. Det är inte jag som har skrivit lagarna. Men det är du som hotar mig med dem. För att du vägrar att samarbeta, ja. Gå nu. Jag bor här. Jag sa att du skulle gå nu. Jag vill vara med mina barn. Jag tror du ska gå nu. Vad trodde du att jag kom hit för att säga? I sådana här situationer finns det ingenting som heter skuld. Just skuld är någonting jag känner fruktansvärt starkt ändå. Det är ju så här att om du och Bengt inte kommer överens om vårdnaden kommer tingsrätten att besluta om en vårdnadsutredning. Resultatet av den blir ju med största sannolikhet att du får vårdnaden om barnen. Jag vill inte åka hem och bråka med honom förrän jag hade pratat med dig. Bor han ensam kvar och vila med barnen? Ja. Då har du ett bekymmer här. Du måste genast flytta hem. Du har inget alternativ. Gör inte du det, riskerar du att förlora vårdnaden om barnen. Jag har meddelat tingsrätten följande beslut.
Tingsrätten förordnar att vårdnadsutredning ska göras beträffande Fredrik och Maria. Och i väntan på att vårdnadsutredningen blir klar så förordnar tingsrätten vidare interimistiskt dels att Anna ska ha rätt att ensam bo kvar i makarnas hem, dels att Anna ensam ska ha vårdnaden om Maria och Fredrik. Varför? Varför är jag den som straffas? För att hon går. Bengt ska till tingsrätten förordnar Anna att betala underhållsbidrag för Fredrik och Maria med 1173 kronor för vardera barnet att utges förskottsvis för kalendermånad. Och tala mot beslutet för särskilt. Men om han vägrar att flytta? Jag tror att Bengt förstår att han måste flytta. Gör han inte det frivilligt får vi anlita kronofogden och be om hjälp med att lyfta ut honom. Anna är på konferens och bägge barnen är sjuka så att det är därför jag är här. Jag är deras mormor. Det passar bra. Jag hade tänkt att ta kontakt med dig. Jaså? Både Bengt och Anna har lämnat namn på personer som de vill att jag träffar. Vi brukar ju inte tala med de anhöriga men om de insisterar då... Vad konstigt att inte Anna har sagt något till mig om det. Nej, det är faktiskt Bengt som har lämnat ditt namn. Så det hela kom alltså som en total överraskning för dig? Ja, fullkomligt. Men hade du inte märkt någon förändring hos Anna? Hej! Hej! Sover de? Vill du ha lite mat? Gärna, jag är vrålhungrig. Ja, du verkar glad. Jag tycker bra. Det är allt. Ja, vad kul. Mm. Ja, det var länge sedan jag såg det så här himla glad. Lite uppskattning skadar aldrig. Men jag uppskattar dig. Jag gissar aldrig. Du vet att jag gör det. När var du skulle till Göteborg? Direkt efter helgen. Jag träffar Pierre idag. Varför det? Vill du ha? Nej tack. Ni känner ju knappt varann. Man kan inte låta bli hälsa när man stöter på varandra på stan. Jag svarar bara så. Jag tycker fortfarande så illa om honom. Man verkar tycka du är en pärla i alla fall. Han berömde ditt sätt att jobba på nästan lite... Ja, lite för mycket. Gjorde han? Var han med på mötet? Ingen mer jobbsnack för ikväll, va? Nu går jag och pussar på Maria och Fredrik. Jag fattar ingenting. Vad har gjort det egentligen? Men Bengt, du skiter ju allting. Men börja inte nu igen. Jag hatar att resa när det är på det här sättet. Ja, men när kommer du tillbaka då? Fredag, lördag. Vi kan prata hur mycket som helst då. Ja, det vet jag att vi inte kommer att göra. För du hatar att ta tag i det överhuvudtaget. Men ta tag i vad? Alla äktenskap har svenska banker. Ja, men då måste man ju försöka ta och göra någonting åt dem. Men Anna, du gör en höna av en fjäder. Men Bengt, jag... Vi ses till helgen. Men se till att det är lite roligt med när jag är borta. Hej, det är jag. Ja, han åkte just. Ja, jag vet att det var jag som sa att vi inte skulle ses mer. Jag längtar efter dig. Gör du? Ett gott vin. Så rotar jag framåt i kylen.
Ja, barnen lägger sig vid 8 så... Ja, kom efter 9. Jag med. Ja, han är på väg nu. Ja. Och ett gott vin så rotar jag fram något ur. Kylen, ja. Mm. Men du, kom efter att barnen har somnat. Vi får ta ett steg i taget. Ska jag ta väskan åt dig? Varför det? Jag har så bråttom att bli av med mig. Men sluta nu. Jag vill inte bråka med dig. Det är nog jobbigt för oss båda ändå. Du får precis som du vill. Hur fan kan det vara jobbigt för dig? Ja, men sluta med ditt martyrskap nu. Men det är så förbannat orättvist. Du rumlar runt med någon annan och jag som ska gå. Ja, men du visste att vi hade problem och du struntade i det. Du gjorde problemen. Du vill inte se. Du vill inte se mig överhuvudtaget. Vi hade ju massor att reda ut. Ja, det där förstår för dig. Du såg inte ens att jag hade en relation med en annan man. Var det det du ville? Att jag skulle se att du var otrogen? Och hur exakt tycker du att jag skulle ha märkt det? Nej, hur skulle du kunna märka det? När du och jag inte hade någon relation. Hej. Dina fötter är iskalla. Jag vet. Nej, ta bort dem. Nej, jag måste få värma dem på dig. Kan inte lägga ifrån dig boken? Men inte just nu. Inte det som är spännande. Jag vill läsa klart först. Det kan du väl göra imorgon? Mm-hmm. Nej, men jag är så inne i den just nu. Herregud, i varenda bok, i varenda tidning så läser man om kvinnor som inte vill. Men inte en rad om män. Men allting har sin tid. Men hur länge då? Jag kan inte komma ihåg när vi älskade med varandra senast. Ja, man ska inte gräva i sånt. Det blir bara ännu värre då. Ja, men hur kan du vara så likgiltig? Ser du inte att hela vårt sexliv, hela vår tillvaro håller på att rinna ifrån oss? Men allting sker inte här och nu, varför du skriker om det? Jag har inte mitt liv till att vänta. Men jag vill läsa färdigt. Och jag är inte upplagd helt enkelt. Definitivt inte just nu. Kan vi lämna det här nu? Ja, visst. Läs din förbannade bok då. Vad ska du? Ska du inte gå och lägga det? Nej, jag tänker ta ett fotbad. Det enda sättet att få lite värme i det här huset. Ja, vad sur. Det känns ju som om man sitter här och skvallrar. Nej, men du behöver inte oroa dig för. Men jag sa till de andra i personalen att det märks faktiskt skillnad på barnen. Det gör det. Och det var någon här som tyckte att man skulle låta Maria och Fredrik besöka PBU så att... Det verkar som om alla känner till den här historien så att om du svarar på några av mina frågor så gör det nog ingen större skillnad. Nej, man vet ju hur lätt rykten börjar gå så är ju därför vi är öppna med det då. Mm, det förstår jag. Pojkarna har ju fått så himla lätt att gråta. Det är alltid någonting som sårar honom. När började det? Ja, det var väl ungefär då när vi fick veta att Bengt och Anna skulle skiljas. Och flickan? Nej, henne märks det i och för sig mindre på. Utom att hon faktiskt har börjat slåss. Hon är aggressiv? Ja, det kan ju bero på andra saker också. Men ja, Gunnel sa häromdagen... Gunnel? Ja, det är Oskars mamma. Hon sa att en väninna till henne... Jag tror vi måste gå vidare lite grann. Vem brukar hämta barnen oftast? Ja, det är mamman utan tvekan. Mm. Vem engagerar sig mest i dem, tycker du? Ja, det kan jag inte svara. Det vet jag inte. Fast det är Anna, det är jag säker på. Reagerar barnen själva olika på vem som hämtar dem? Ja, det är mer lyx när pappa kommer. Nej, förresten, jag vet inte. Ja, det är ingen lätt fråga. Fast nog är det tryggast när mamma kommer.
Hej. Jag skulle... Ja. Skulle bara säga att jag hämtar ungarna nu. Lite. Får de veta vad jag säger? Jag menar, man vill ju inte verka skvallrig. Du säger väl inget ofördelaktigt, va? Lite. Nej. Nej. Lite trött bara. Varför det? Jag vill sova lite för lite. Kan du inte sova? Mår du inte riktigt bra? Allt är underbart. Jag är bara lite trött. Alla är trötta vid den här årstiden. Förlåt. Alla säger att du inte ser ut att må riktigt bra. Asså. Ser alla det? Och vilka är alla då? Och din mamma till exempel. Min mamma, jag har. Och vilka fler? Inga fler. Ja, men då kan du hälsa min mamma att det inte är något som helst fel på mig. Gör det själv. Jag är ju trött på att få dåligt samvete så fort hon är i närheten. Strunta i henne då. Hon kanske har rätt. Du kanske inte mår riktigt bra. Men herregud, lägg av. Jag lovar att tala om när det är något. Det tror jag inte dugg på. Det har du inte gjort det en enda gång hittills. Man får ju fråga och fråga och fråga. Och till sist så får man reda på att du inte mår riktigt bra. Men jag måste ju hitta på saker för att få tyst på ditt malande och malande. Kunde du inte ha sagt med en gång att du var arg? Fruktansvärt. Jag förstår det. Bara samtalet med den där socialsekreteraren, det var ju... Ja, vad ska man säga? Jag önskar att ni hade sluppit bli indragna i det här. Jag ville att de skulle lyssna på det. Jag vet. Jag vet det. Vad frågar de om? Hur det var med barnen. Hur de mådde med dig och hur de mådde med Bengt och... Hur ni brukade dela upp dagarna. Men egentligen är det inte klokt. Hur ska en socialsekreterare kunna uttala sig om vem som är bäst lämpad att ta hand om våra underbara ungar? Ibland vet jag inte ens det själv. Hur mycket tror deras utlåtande betyder? Det är ju inte socialsekreterarna som dömer. Deras jobb är att göra en sammanställning åt tingsrätten. De kommer att prata med dina, Bengts vänner och bekanta. Sammanställa vad de har sagt. Och sen skickar jag över det till tingsrätten. Men tänk om jag missuppfattat någon som något som någon har sagt då? Ja, men alla som de har talat med får läsa igenom vad de har sagt och sen så får de godkänna det. Ja, men det kommer missuppfattat i alla fall. Jag sa att jag tyckte du var den bästa för barnen. Bengt är minst lika bra. Trodde du skulle bli glad. Förlåt. Det blir jag också. Bengt är en urbra pappa. Det känns orättvist. Tyvärr ligger ju inte er skilsmässa på den nivån. Nej. Och det var därför jag ville att de skulle prata mer. Men ändå. Tänk om Bengt och jag hade kunnat lösa det här tillsammans. Klarar du vad sån här morgonen också? Med ett nödrop. Ja, jag kan ju sluta ta socker till kaffet. Det här är faktiskt inte roligt. Liverpool Norwich. 1-0. Förr tyckte jag alltid jag var rolig. Finns ingen som kan få mig att skratta som du. Men när det gäller allvarliga saker så sätter man faktiskt skrattet i halsen. Manchester City, Chelsea. 2-3. 2. Pengar kommer, pengar går. Du tar ut sorgerna i förväg. Ja, men har man hus och barn så måste man ju ha lite framförhållning. 1-1. Kryss. Jag kan samla burkar på vägen hem från jobbet. Kul. Du är som krösamma, gör du. Du är som sand.
Bortblås så fort det blåser det allra minsta. Ja, men det är bara det att jag inte står ut med den här stormvarningen stup i minuten. Stup i kvarten. Jag vill lösa grejer innan det blir ett problem. Den här månaden klarar vi oss, men nästa. Det var ju precis det jag menar. Jag vill höra precis allting, men nu kan vi springa ut i köket och äta, så kommer jag sen. Okej. Okay. Vad har ni gjort som var så roligt? Du? Ja? Jag har tänkt. Ja? Om du får vårdnaden om barnen så vill jag aldrig mer träffa dem. Är du inte riktigt klok? Jag har också rätt ett liv. Och jag ska kunna leva det med hela tiden längtar ihjäl mig efter dem. Så om du inte träffar dem så kommer du inte att sakna dem? Det är lättare än att bli påminn om hur ont gör stup i kvarten. Jag hoppas bara att du just nu i detta ögonblick har fått en tillfällig smäll i skallen. Jag vet inte vilken ångest jag har varje gång jag lämnar dem. Jo. Men vad menar du att du ska göra? Förtränga dem precis som du har förträngt hela vårt äktenskap? Du fattar inte. Jo då, jag fattar. Jag fattar att du försöker straffa mig. Men de enda du straffar är de två där inne. Det verkar ändå stå nya papper på kö för att ta hand om dem. Gud vad elakt. Mot vem? Jag blandar inte ihop mitt förhållande till Pierre och dig. Det vet du mycket väl. Den enda som har varit elak i det här. Pappa, du säger väl hej då innan det går? Ja. Vad pratar du om att jag har varit elak? Ja, du har varit elak. Vadå elak? Du som har skapat allt det här. Vi är faktiskt två med. Ja, jag har inte gjort det. Det har du väl visst? Nej. Om du hade varit det minsta samarbetsvillig så hade vi inte hamnat i det här. För att du samarbetsvillig? Ja, det är jag som har satt igång det här. Det är du som har börjat. Nej, men hörni, nu får ni lugna ner er och tala en och en i taget. Det tycker jag är en jättebra idé. Förlåt. Vad är det där? Din mamma kom hit med dem. Det är hälsokost. Tyckte hon att vi såg sliten ut? Nej, hon tyckte att du såg sliten ut. Du vet hur mammor är. Nej. Är du sliten? Sluta. Jag är inte för mager, så jag är för tjock. Hon tycker alltid att det är något med hennes älskade son. Är det det då? Nej. Låt henne inte sätta griller i huvudet på det. Mm. Din mamma är hur gullig som helst. Men ibland känns det som hon styr våra liv lite. Ja, jag vet att jag inte borde lägga mig i, men Anna, du tar väl hand om honom? Jag vet precis vad du tänker. Så är det inte. Kanske inte. Jag överdriver antagligen, men en sak är säker. Vadå? Hon tycker inte att jag är den rätta för dig. Det är de visst det. Ni har bara lite olika stil helt enkelt. Nej, jag tyckte aldrig att hon var den rätta för dig. Jag trodde du tyckte om Anna. Ja, men det är väl inte nödvändigtvis samma sak. Nej, Anna och jag fick aldrig riktig kontakt. Jag kanske kände på mig att hon inte riktigt skulle... Vadå? Ja. Titta bara hur hon har svikit både dig och barnen. Bengt, det är klart att du har alla rättigheter till barnen. Jag vet inte hur många gånger du har sagt det.
Ja, och det kan inte sägas nog många gånger. Nej, Anna har gått för långt helt enkelt. Hon tyckte inte att ni kunde prata om saker. Nej, jag tycker att hon är alldeles för knepig för mig. Visst, visst, vi kunde prata. Men vi pratar ju aldrig om samma saker, tror jag. Ja, det var ju tur att inte ni var gifta. Fast ibland var det nästan som om ni var det. Men Bengt, jag ville ju bara visa att jag brydde mig om er. För mycket. Hur kan man bry sig om någon för mycket? Inte det. Follan. Jag är inte så säker på att jag borde vara här. Vad var det du ville nu? Jag var tvungen att ta reda på om du kunde se mig i ögonen. Fattar du hur mycket du har förstört? Alla skulle aldrig släppt in mig om ni hade haft ett bra äktenskap. Jag hade det bra tills du krälade fram. Men hon tyckte ju inte ens om mig från början. Och jag som tog dig i försvar. Det är inte för min skull Anna lämnar dig. Det skulle hon gjort ändå. Varför får jag en känsla av att du har legat under vår säng och lyssnat på våra samtal? Hon har inte sagt särskilt mycket om dig. Nej. Ni har väl haft annat för er. Alla behöver inte säga så mycket. Jag kan läsa mellan raderna. Hur länge tror du att eran... Jag vet inte vad jag ska kalla det för. Eran... Kärlek. Affär. Hur länge tror du att eran affär kommer att hålla? Jag har aldrig älskat en kvinna som jag älskar Anna. Hon kommer tröttna på dig också. I så fall älskar jag henne så länge hon tillåter det. Och barnen då? Hur många papper ska de ha? Vad ger det nu? Jag kommer aldrig försöka ta din plats som pappa. Om de bor hos er så blir det så. Anna borde fatta att de har bättre hos mig. Ja, det där får ni två sköta. Det... Ja, du var till i det här. Jag stöttar Anna i vad hon vill. Du borde ta din del av ansvaret. Det gör jag ju. Jag kommer ju hit. Eller hur? Anna är min dotter, vad som än händer. Jag vet. Men jag begär inte att du ska förtala henne eller på något sätt ta avstånd från henne. Jag ville bara att... Ville bara att... Att du som varit så mycket med oss båda ska komma ihåg att även jag dög åt barnen. Dög. Bengt, du är ju deras hjälte. Jag tror de flesta kommer säga att mamma alltid är mamma. Kom, vi tar och sätter oss här lite grann. Hur kunde det bli så mycket sorg och så mycket kärlek? Anna ville nog att jag skulle vara någon annan. Nej, det undrar jag. Så jag tror faktiskt att hon ville att du skulle visa vem du är. Du älskar henne fortfarande väldigt mycket. Vad var det som gick så fel? Det var min kropp du ute efter.
Det är förmodligen vad Bengt också ska säga. Han har inte märkt något. Han skulle inte märka något om jag så skrev det i pannan på honom. Förresten så tror han att jag avskyr dig fortfarande. Gör du det? Ja, på sätt och vis. Jag avskyr att du får mig att känna så här. Jag förstår det. Min kropp är oemotståndlig. Vad var det du tyckte illa om hos mig? Uppriktigheten. Och ändå är det precis det jag efterlyst hos Bengt hela tiden. Jag ville bli ifrågasatt. Men så var jag så ovan vid det. Säg vad du känner direkt. Både bra och dåliga saker. Du är värd det. Hur menar du? Det kostar på att våga vara ärlig mot någon. Få mig att känna att jag finns. Förlåt att jag snokar, men med Bengt känner du inte så här, va? Du har rätt, du snokar. Du vet hur mycket jag tycker om dig. Gjorde du det från början också? Ja. Jag tyckte du var ganska hopplös att samarbeta med. Vad ska du säga? Du var ju på mig om minsta grej. Och du skulle vara så duktig. Mm. Det är så himla klassiskt som om det tog. Vilket då? Och bli förälskad i sin chef. Nu ska jag hem och vara mamma igen. Okej, jag förstår. Visste väl att det bara var min kropp du var ute efter. Jag vill berätta om dig för Bengt. När barnen upptäcker något och gör det. Tänk om jag är med barn. Ja, men det är klart det. Det ingick i kontraktet för huset. Men varför tror du inte elvispen istället? Nej, ja, men då hör jag inte vad du säger. Hur skulle du reagera om jag verkligen var med barn? Ja, jag skulle hyperventilera, svimma, bli tvungen att tas in på BB för att få lustgas. Nej, på riktigt. Men måste du dissekera alla känslor? Ja. Jag är förtjust i dissektion. Först var det bananflugor, sen var det grodor. Och nu är det din hjärna. Okej att jag vispar långsamt, men varför stelnar aldrig grädden? Men du har ju vispat så fruktansvärt långsamt så att du troligtvis har hunnit passera bäst före datumet. Ja, men det har inte du. Kom han till dig? Och du gick med på det. Anna, det är inte jag som ska skiljas från honom. Jag tycker om Bengt, det vet du. Om det är någon som ska lämna dig som referens så är det väl jag. Om Bengt vill att jag ska tala med socialarbetarna så gör jag det. Gärna. Fattar inte du hur han håller på att manipulera? Han försöker bara överleva. Jag får inte ens säga så. Ja, barnen, då säger man inte så. Jag kommer inte med några hotelser mot dig. Men du kommer med en det ena, en det andra. Du lägger ju överallt på mig. Man kan inte hota med sånt. Hur tror du att jag och barnen skulle ta oss igenom en sån sak? Vill du inte att de ska ha någon framtid? Nej, du har ingen rätt att utsätta mig för det här. Om du vill ta livet av dig så gör det då. Men medan du gör det,
Kom ihåg att det bara är du som dör. Vi tänker leva vidare. Det här visar ju bara hur allvarligt det är. Det är klart att det är allvarligt. Han är kapabel till vad som helst för att få alla dit han vill. Inte alls så jag menar. Förstår inte du hur otroligt dåligt han mår? För att det är jag som går, så betyder inte det att inte jag också mår otroligt dåligt. Det är han och jag som har misslyckats. Det finns ingen som går hel ut förlorad lång. Lilla. Nej, Anna. Så. Mamma. Nej, men vilken fin barnvagn du köpt. Ja, men det är väl klart. Han ska känna sig välkommen. Mm. Men tycker du verkligen han ska heta Marika? Ja, men vi sa att det skulle bli en tjej. Vi har ingen annan man. Måste du vara mamma ledig så länge? Länge? Mm. Vi är nu knappt sluta amma innan du tar över. Men tänk om att du tycker om färgerna på lakan och köpte till. Lille Marie, lille. Du får verkligen den bästa pappa en unge kan önska sig. Också att ni ska följa med mig hem. Men just nu går det inte. Varför då? Och därför att mamma och jag, vi har körvat till det för oss. Och för att andra människor som inte är så klantiga som vi ska kunna ta reda på och hjälpa oss. Och få det så bra som möjligt för er. Som den där tanten talade med igår. Mm. Vi har varit dumma att du säger mamma att vi ska säga förlåt. Blir allting bra igen? När man är vuxen. Som är många gånger mycket, mycket dummare än när man är... Barn. Ja. Har mamma varit så dum någon gång? Både mamma och jag har varit dumma. Men vi ska nu göra så att det blir så bra som möjligt för er. Jag älskar dig och min mamma. Jag älskar dig också. Här. Kommer någonsin komma till något slut här? Det är klart det kommer att komma till ett slut. Kommer ni inte överens här inne så kommer ju domstolen att avgöra. Ni kan vara helt övertygade om att det kommer till ett slut. Vare sig ni vill eller inte. Hur är det med dig? Jag vet inte. Är du ledsen? Ja, men mer orolig tror jag. Mm. Men du vet ju att det är du som har störst chans att vinna. Det är precis det som oroar mig. Mm. Att varken Bengt eller jag eller barnen kommer att vinna. Kommer du orka med mig? Mm. Jag älskar dig. Och jag dig. Och jag dig. Vad är det? Var det inte gott? Varför lyssnar aldrig på Annas varningssignaler i tid? För att allt du ville ha var lite lugn och ro. Vad dum jag är. Det är alltså från dig det kommer. Vadå? Vilket då? Att tystnad är samma sak som lugn och ro. Hörru, lägg inte någon skuld på mig. Det var ju ändå era möjligheter, era val som gjorde ert äktenskap. Ja, jag är ju också ledsen att det inte fungerade.
ta lite brysselkål. Det är nyttigt och gott. De borde varit här för en halvtimme sen. De kommer nog snart. Men Bengt brukar ju alltid komma i tid. Måste det inte ha hänt något? Hur tycker du att det har fungerat den senaste tiden? Ja, vad ska jag säga? Det är en ständig berg- och dalbana. Bengt mår dåligt och... ja, barnen verkar osäkra. Det är väldigt ärligt att säga så. Vi mår inte bra någon av oss. Varför ska jag försöka dölja det? Det är många som tror att ju gladare de visar sig för oss, desto tryggare verkar de. Hur kan man vara glad när allting bara rasat? Din nye, vad ska jag kalla honom för? Pierre. Mm. Han finns. Han stöttar, han förstår. Men hur länge kommer han att orka det? Varför kommer de inte? Ja, men Bengt brukar ju alltid ringa när det är så. Eftersom du blir så hemskt orolig när de är lite sena nu, då måste det ju tyda på att du tycker att Bengt är en väldigt pålitlig person. Ja, jag antar det. Eller ja, visst. Ja, framförallt så vet jag att han verkligen värnar om barnen. Jag vet inte om jag gör rätt eller fel nu. Men precis som Bengt så älskar jag mina barn högst av allt på jorden. Ingen kan någonsin ifrågasätta det. Och precis som Bengt vill jag att de ska ha tryggheten och veta var de bor. Jag kommer aldrig att överge mina barn. Jag kommer att göra allt för att de ska veta det. Men fortsätter jag att slåss nu, så slåss jag inte längre för dem utan mot dem. Och det har varken Bengt eller jag rätt att göra. Tingsrätten meddelar följande dom. Tingsrätten förordnar att Bengt Lindström ska ha vårdnaden om barnen Maria och Fredrik. Anna Lindström förpliktigas att erlägga bidrag för respektive barns underhåll med 1173 kronor per månad. Bidragen ska utges förskottsvis för kalendermånad. Anna Lindström tillerkänns umgängesrätt med barnen Maria och Fredrik enligt följande. Vartannat veckoslut från torsdag eftermiddag till måndag morgon. Varannan julhelg från dagen före julafton till dagen före nyårsafton.
varannan nyårshelg från dagen före nyårsafton, 13 dagar, vartannat sportlov.